Hej och välkomna till Parasport Sverige där vi ska ha ett samtal om hur vi tillsammans kan få mer parasport i Sverige. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Parasport Sverige och med mig i studion har jag Åsa Linares Norlin, ordförande i Parasport Sverige. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Mm. Varför har vi gjort det? Vi har gjort det därför att vi har identifierat ett antal områden som kan vara utmanande men också såklart skapa möjligheter för personer att gå från ett inaktivt liv till ett aktivt liv. Mm. Och flera av de här områdena, några av dem basar vi själva för inom idrotten och behöver se över, medan andra ligger kanske på både statlig, kommunal och regional nivå. Mm. Och därför är det viktigt för oss med en politisk diskussion. Mm. Och vi är väldigt glada att i det här samtalet ha med oss Anna Wallentheim, idrottspolitisk talesperson för Socialdemokraterna, och Mikael Dahlqvist, socialpolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Varmt välkomna. Till det här med rätt tillgång till hjälpmedel och utrustning. Det kan också vara en utmaning. Vi ska lyssna på Vicky Vedin, elhockeyspelare, om de utmaningar som den föreningen har. I vår förening möter vi många barn och ungdomar med stora funktionsnedsättningar. För denna målgrupp finns endast ett begränsat antal sporter de kan utöva. Det dessa sporter har gemensamt är att utrustningen är väldigt dyr och ofta behöver anpassas, vilket gör att man inte kan dela utrustning med varandra. För oss som förening blir det stora utgifter. Stolen jag sitter i är en elhockeystol. Den kostar 110 000 att köpa in. Utöver stolen tillkommer batterier samt ofta viss anpassning. För att man ska kunna träna och spela behövs det 6 stycken stolar. Det gör att vi som förening får en utgift på cirka 700 000. Detta är bara ett exempel. Andra sporter med liknande problematik är race running och boccia. Hur ska vi som en liten förening ha möjlighet att bekosta detta? Eller ska vi vara tvungna att utesluta denna målgrupp på grund av för stora kostnader? Vad säger Åsa? Det är mycket pengar ibland. Stor utmaning. Hur ska vi betrakta det här? Jag vill också säga det. Det här är ju en målgrupp som också har det svårast överhuvudtaget i samhället. Att man har ganska omfattande funktionsnedsättningar och det finns inte så många idrotter att välja på. Och då blir det också kopplat tyvärr till att idrottsredskapen blir väldigt dyra. Mm. Det här är ju generellt någonting som man har jobbat med inom idrotten, att försöka göra det mer tillgängligt för fler med att man ska kunna låna sportutrustning och sådana saker. Mm. Men det är inte riktigt lika utbyggt på området för personer med funktionsnedsättningar. Och en sån här elhockeystol som kanske kostar uppåt, jag kommer inte ihåg vad hon sa, 100 000 jämfört med en innebandyklubba. Mm. Så det är klart att det är enorma belopp och det är ingenting man kan gå och köpa själv och sen kanske man inte ens tycker om idrotten. Man måste ju också få möjlighet att prova den liksom, någonstans. Det här är en utmaning. Vad säger du Anna? Att en förening själv ska bära det här blir tufft. Målgruppen kanske är utspridd. Hur ska vi öppna upp för den här målgruppen? Nej, men precis som jag nämnde i mitt förra svar så vet vi att det handlar oftast inte bara om att det finns ett hinder för människor med funktionsnedsättningar faktiskt få en inkluderande idrott. Därför att vi vet också att förutom att det finns en mindre förståelse, att det finns en okunskap kring frågorna, att det finns brister i ledarskapet, så är det den ekonomiska frågan kanske en av de absolut svåraste hindren att komma över. Därför att det är dyrt för föreningar att också tillhandahålla det materialet som behövs. Och här menar jag att det är lätt för en idrott eller för ett specialförbund eller de olika idrottsförbunden att gå ut och säga att idrotten ska vara för alla. Men sådana ord ställer också krav och det måste också synas i budgetrelaterade frågor där man faktiskt är beredd att visa att vet vad, det är lite dyrare att inkludera alla i vissa delar. Och då måste du också lägga din budget ut efter för att visa att vi är beredda att göra den satsningen. Det gäller också att se till att politiker på olika nivåer också förstår det. Jag har ju en bakgrund att jag började som fritidspolitiker där jag satt i fritidsnämnden hemma i min egen kommun. Och då gäller det också att politiker på den nivån också har en större kunskap kring en idrott för alla och framförallt de människor med funktionsnedsättning. Så att man gör satsningar på kommunnivå så måste man också vara medveten om att det kanske också måste köpas in material som är lite dyrare än man trodde. När folk säger att en billig idrott som fotboll, ja, fast tänker vi då att den är den billig för alla?
Det handlar inte bara om medlemsavgifter för människor för att faktiskt komma till en idrott. Det handlar också om material, sport och vidare. Och här tycker jag också att det är viktigt att lyfta upp till exempel fritidsbanken. Det är ju en fantastisk möjlighet för människor att kunna hyra utrustning. Där måste också den här utrustningen finnas. För som vi sa, människor måste ju ha rätten att testa på olika idrotter. Man vet ju inte vad man gillar förrän man faktiskt har testat det. Och då är det klart, hur får man någonsin chansen att testa en idrott om utrustningen så här kostar 100 000 kronor? Det är helt omöjligt. Så där tycker jag också att man måste koka armen till exempel fritidsparken och kommuner för att köpa in den här typen av utrustning till de här bankerna där människor ändå kan gå och låna utrustning. Det är en del, men framförallt handlar det om en ökad kunskap och att också när vi uttrycker oss på så sätt att idrotten ska vara för alla, hur syns det då i människors budget? Mikael, har du någon kommentar? Nej, men det här också är en kärnfråga för mig som jobbar med de så kallade mjuka frågorna. Och jag ser också tillgänglighetsproblemet som kopplat till geografi tyvärr. Beroende på oftast i mindre orten perifert i vårt land så är det som kanske inte ens finns en förening eller någon sån av verksamhet som passar för en person som har funktionsvariation. Kopplat då till utbudet som finns i större städer. Så att det är problem på flera nivåer. Men till sin andra sa jag att de svarar så bra på frågorna. Men jag vill bara också poängtera, även här har kommunerna också, regionerna ett ansvar. Vi har styrelseföreningar här i Värmland där man på kommunal nivå framförallt kanske gynner mer traditionell idrott med utvecklingen så. Eller man gynner idrott som utöver som funktionsvariation. Så att, det handlar mycket om också den kommunala synen. Men sen kanske också till er i förbundet. Alltså, jag ser att det är oerhört mycket pengar i traditionella idrotter som fotboll, ishockey och så vidare, rika förbund. Men så ser man på paralympiska förbundet så har ni mycket mindre resurser att göra er med. Så det är diskriminering eller en fel syn på många nivåer. Det är samma med möjlighet till sponsring och så vidare. Så, ja, det här är en riktig utmaning och vi måste hjälpas åt med. Absolut. Nej, men jag vill bara koppla an till just det här att om man säger att inkludering är viktig, då måste det synas i budget. Och det är ju, vi får ju slåss ganska hårt för våran målgrupp, och då pratar vi inte Parasportförbundet. Det ska vi vara ganska tydliga med att säga. Att vi pratar inte om att vi ska få mer pengar till vårat förbund, utan om att det ska ges mer pengar till personer med funktionsnedsättning för att kunna utöva idrott. Därför att jag tror att just den diskrimineringsgruppen, det är en ganska bra murbräcka. Om man klarar att inkludera personer med funktionsnedsättning, då kommer man att klara de andra diskrimineringsgrunderna också. För då har man liksom knäckt koden för hur man tänker när det gäller att se på människor på ett jämlikt sätt. Och det är det som jag tror att där kan Parasportförbundet vara med och driva det arbetet. En viktig fråga för att ta sig in i idrott och hålla på med idrott är att ta sig till idrott. Vi ska lyssna på Stefan Jansson, rullstolsrugbyspelare, och hans erfarenheter av och syn på vad färdtjänsten skulle kunna göra. Hej, jag använder mig av färdtjänst, och den formen av färdtjänst jag använder tillåter mig endast att ta med den rullstol jag använder till vardags. Jag utövar idrotten rullstolsrugby, och i den idrotten har man en specialutformad rullstol just för den sporten. Min fundering är så här. Ska man inte kunna använda sig av färdtjänst och utöva den idrott man vill genom att kunna ta med sig sportutrustningen i taxibilen? Och vad säger du, Anna? Visst borde man kunna svara ja på Stefans fråga där? Ja, absolut. Och här blir det ju extra tydligt på hur viktigt det är att vi från olika nivåer som jobbar med olika frågor egentligen krokar arm. Jag märker att ett av de stora problemen, och det har vi både på i riksdagen, vi har det på regionnivå, vi har det på kommunnivå, det är hur lätt det är att man sitter och jobbar med en viss typ av frågor utan att egentligen bredda det och faktiskt prata med de personer man behöver prata med. Men när jag och Mikael, vi sitter i olika utskott där vi egentligen har jättemånga gemensamma
gemensamma fråga när det gäller folkhälsa, att få fler i rörelse och så vidare. Men väldigt sällan så har vi den dialogen som kanske behövs för att faktiskt kroka arm och driva igenom sådana här viktiga beslut. Mm. Och jag vet att det här bland annat har grundat sig i att när vi förra mandatperioden gjorde ett idrottspolitiskt program som heter Fler i rörelse, då vet vi att nu pågår diskussionen att det kanske behövs ett tydligare och ett nytt idrottspolitiskt program som fokuserar just på parasporten. Därför att där är det andra viktiga frågor som måste diskuteras, både inom till exempel socialtjänst, färdtjänstlagen. Att det behöver bli ett bredare typ av idrottsprogram för att faktiskt visa på hur vi kan inkludera. Så självklart är det så att en av lösningarna är att vi krokar an kring frågorna för att faktiskt komma vidare i sånt här som man ska tycka att det borde vara ett enkelt svar att bara svara ja. Men det låter väl bra det, Åsa, med kroka arm? Ja, men det är det, och jag tror också det här att man behöver just titta på det, därför att färdtjänsten då, som är en särskild kollektivtrafik som ska vara ett komplement till den allmänna kollektivtrafiken. Och i den allmänna kollektivtrafiken har man ett antal regler som man sen då på ett sätt har applicerat över, som då kan bli lite tokigt. Mm. Till exempel i den allmänna kollektivtrafiken så får du inte ha med dig fordon med styre, det vill säga cykel, moped eller någonting. Men det blir ju också att då är det de som har elskotrar. Så. Mm. Då får de heller inte åka tunnelbana, därför det har ett styre. Har man en joystick som jag har, då får man. Mm. Så att då haltar det lite, även om man förstår intentionerna så haltar det lite. Och det är precis det som händer också kring färdtjänsten. Mm. Att där du får inte ta med dig din cykel eller så i tunnelbanan. Så därför kan du inte heller få ta med den i din färdtjänstbuss. Nej. Plus att du har samåkning och det är ett antal ytterligare faktorer som spelar roll. Men det gör ju att fler av de här delarna som... När vi pratar om de här olika delarna som kan vara hinder för att man ska kunna ta sig till ett aktivt liv. När du börjar stapla upp de här efter varandra, så även om du löser 7 men har en kvar, så kommer du ändå inte fram. Så det är ju att man behöver jobba på en bred front för att kunna lösa alla hinder tillsammans, så att säga. Om det nu är att gå under något hinder eller gå runt eller hoppa över, det spelar inte så stor roll. Men att man kan ta sig förbi. Mm. Det är ju en särskild poäng med att både Anna och Mikael är med i det här samtalet. Mikael, vad säger du? Hur ofta pratar man idrott i de politiska sammanhang där du verkar? Jag skulle komma på frågan naturligtvis, att jag kommer att ha funktionshinder och politiska frågor på min agenda, så jag vet jag är många i den vardagen. Men precis som Anna sa, så att vi har ju bara ansvar för folkhälsofrågor, och det är klart att vi är ju jättebekymrade för den utveckling som sker, och här måste vi också lyfta in både våra utskott och ansvarigt departement ner olikheter som finns i samhället. Vi tar ju visserligen en vissa grupper som är svåra att nå, men vi måste vara tydliga, och så måste vi också samarbeta mer med utskotten. Då har vi ju SNF-verk i riksdagen där vi har påbörjat ett utskottssamarbete när det gäller de här frågorna emellan olika. Alltså funktionshinder i politik är arbetsmarknadspolitiska frågor, det är ju utbildningsfrågor, det är idrottsfrågor som vi diskuterar nu. Så att, vi behöver jobba mycket mer. Men här är också samma där, det kloka arbetet som Anna säger, är jätteviktigt. För tittar man också på färdtjänsten, så utformas ju den ofta på kommunal nivå, regelverket. Eller ibland på regional om man har samarbete. Och, så att det här är ju liksom, det här behöver anpassas. För vi har ju ändå en LSS-lagstiftning som är till för att man ska kunna vara delaktig i samhället och aktiv i samhället. Och då måste det hänga ihop med olika lagstiftningar. För här finns det kanske både en lagstiftningsfråga som jag tror vi måste modifiera på sikt, men även också som att samarbeta och öka kunskaper helt enkelt. Det handlar många gånger om okunskap, det var inte ovilja utan okunskap. Mm. En viktig fråga och en av grundbultarna i det här parasportpolitiska programmet handlar ju om att höja nivån på parasporten och parasport i Sverige, inte stöd till just Parasportförbundet. En av stötestenarna där är ju hur fördelningen av medlen till idrotten generellt ska se ut. Vi tänkte prata om det och börja med att lyssna på Stefan Berg, generalsekreterare i Riksidrottsförbundet, som ger RFs syn på hur parasporten kan öka. Det brukar ju oftast lyftas att det behövs mer pengar. Mm. Och Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna har ju äskat mer medel de senaste åren från regeringen. Mm. Varför har man äskat mer
pengar? Vi behöver mer resurser för att klara det här utvecklingsarbetet. Vi behöver sänka trösklarna ännu mer så det blir ännu enklare att komma i kontakt med en förening och komma in i en idrottsverksamhet. Vi behöver också arbeta mycket mer med tillgänglighetsfrågan. Dels hur anläggningar ser ut, alltså först tillgången till en uttaget, men sen också hur en enskild anläggning då faktiskt klarar att ta emot personer med funktionsnedsättning. Och där har vi en del ganska stora utmaningar på olika platser i Sverige. RF försöker också arbeta med att stimulera kommuner att kanske samverka mer så att man kanske kan hitta regionala lösningar över kommungränser för att hitta riktigt bra fysiska miljöer som ska ta emot ännu fler personer med funktionsnedsättning för att bedriva en bra idrottsverksamhet. Där tror vi är viktiga saker. Sen har ju kommunerna ansvaret för det här, men här måste vi trycka på lite från RFs sida och medvetandegöra, kanske utbilda, men också ställa ganska tydliga krav på att det här måste bli bättre så att alla ska kunna delta i idrott i Sverige. Men börja be dig kommentera, Åsa. Mer pengar till idrotten, det är lätt att ställa sig bakom som idrottsförbund. Öronmärkning till parasporten, varför behövs det? Jag tror att det är jätteviktigt just för att kunna visa på en ökad jämlikhet och en ökad inkludering. Det är inte bara parasportare som behöver få möjlighet till idrott. Det är så många andra som idag exkluderas från idrotten. Och jag tror genom att jobba med målgruppen parasportare så visar du så tydligt på den här ojämlikheten som vi har. Mm. Vad säger du, Anna? Öronmärkning, det är en ideologisk fråga, principiell fråga. Behövs det mer av det för att nå de idrottspolitiska målen? Det här är en fråga som har diskuterats redan sedan jag kom in i riksdagen och kulturutskottet 2014. Nu fick jag ansvar för idrottsfrågorna 2018 och det var ju något av det första jag fick möta när jag hade mina första samtal med Parasport Sverige. Och jag vet att det här är en otroligt prioriterad fråga för er att få en öronmärkning. Däremot så har väl vi valt en liten annan väg där jag försöker hela tiden att lyfta upp. Alltså jag har nog aldrig mött något av specialförbunden eller riksdagsförbundet utan att prata vikten om tillgänglighet för alla. Och där tror jag att ett sätt för parasporten att faktiskt få det ökade lyftet och få den ökade budget som egentligen specialförbunden borde ge eller som riksdagsförbundet också borde ge, det är att parasporten ska finnas med på alla nivåer. Jag tror det är otroligt viktigt att vi har ledare som förstår vikten av inkludering av alla, som förstår människor med funktionsnedsättning och hur man kan inkludera dem. Det är otroligt viktigt också att man finns med på de beslutande nivåer, att man finns med i styrelser, att man sitter i fotbollsförbundets styrelse, att man sitter i hockeyförbundets styrelse. För jag tror att när man får de här viktiga positionerna, det är också då man kan göra skillnad och som också gör att specialförbunden ser till att öronmärka en del av sina pengar. Så vi har ju inte valt att driva just frågan att det ska vara de här till exempel 10% ökning av idrottens pengar. Däremot så menar vi att nu när man genomgår ett utvecklingsarbete, nu när det finns så tydligt med i strategi 2025 så måste man också leva upp på det. Och där har ju som jag sagt, som jag svarade på en annan fråga, i dialog med kulturministern och kulturdepartementet så tittar man just på om man inte lever upp till inkluderingsnivån, om man inte lever upp till jämställdhetsnivån, när då kommer vi vara tydliga från staten och säga, gör inte ni det här jobbet, då kommer vi sätta det här kravet. Men just nu så menar vi att det pågår ett utvecklingsarbete, vi måste lita på idrotten och den folkrörelse som man ändå är, att man ska klara den. Men vi är också med ett tydligt men. Gör ni inte det arbetet som vi förväntar oss, då är den risken stor att vi kommer att börja öronmärka till jämställdhet, till inkluderad idrott, till att få till att fler äldre rör på sig och så vidare. Så det är en av diskussionerna som pågår och det är ganska vilda diskussioner om det, men jag tror också det är viktigt. Vilda diskussioner är om en principiellt viktig fråga för att lita på idrotten. Det måste klinga ganska bra i dina öron, Åsa. Samtidigt, vad är dina förhoppningar om att idrotten kommer leverera? Jag önskar att jag kunde säga så här, jo men absolut, det tror jag absolut att man kommer att kunna göra. Jag ser ju hur vi jobbar med jämställdhetsarbetet. Och i vardagen så tycker inte jag alltid att jag ser det jag hör att vi pratar om i korridorerna. Så att representationsfrågan som Anna lyfter? Nej, men det är ju det. Men om man liksom trots fina dokument har svårt att klara jämställdhetsarbetet, hur ska man kunna klara det här arbetet? Jag önskar att jag kunde säga absolut, jag ställer mig bakom. Det här är inget hemligt här.
Det här pratar jag med Björn Eriksson också som ordförande i Riksidrottsförbundet och säger att det här, så länge jag kommer att vara ordförande för Parasport Sverige så kommer jag att driva den här frågan jättehårt. Det behöver vara en skillnad. Man måste kunna komma till ett seminarium och båda könen är representerade på scen. Det är inte alltid det är så. Bra, vi går vidare till en annan fråga. En viktig ingång i idrotten är ju också genom skolan. Och vi ska lyssna på, jag får ta om den för jag tappade lapparna här. En annan viktig ingång för att komma in i idrott är genom skolan. Vi ska lyssna på Nicolina Pernheim, en av våra lotsar som jobbar som förebild och lots för att få in unga människor i idrott. Om hennes erfarenheter och kring vad skolan borde kunna göra. Hej, jag heter Nicolina Pernheim och jag är en blind landslagsjudoka. Jag har kontakt med en hel del barn som har synnedsättning eller blindhet. Och jag blir väldigt ledsen när jag ser att det inte har hänt så mycket sedan jag gick i grundskolan. För bara någon månad sedan så fick jag ett telefonsamtal från en blind 12-årig tjej som var väldigt ledsen för att hon inte fick lov att vara med på idrottsdagen. För hon skulle ha orientering och skolan kunde inte anpassa det för henne. Så hon blev tillsagd att det var nog bäst att hon var hemma den dagen. Vad tänker ni göra åt det här så inte det här återkommer igen och igen och igen? Vad säger Rosa? Det här känns igen. Det här känns igen. Det var likadant när jag gick i skolan. Ja. Det har inte hänt så mycket tydligen. Man blir lite beklämd. Nej, men det är jättesorgligt att höra. Verkligen sorgligt. För jag tänker också att det är klart att det ser så otroligt olika ut på olika skolor. Vi har sett fantastiska exempel också. Där idrottslärare är alldeles uppfinningsrika med aktiviteter man kan göra. Men just Att få höra det här, jag hörde en liknande historia förra veckan också. Det är ju ont, och det som många gånger händer tror jag, det är att personerna som utsatt för det, de är så vana vid att det här händer så att man resignerar. Mm. Man kanske inte ens protesterar i det fallet. Och jag tänker så här, vi hade aldrig gjort så här i något annat ämne. Nej. Aldrig. Du klarar inte matten, men vet du, gå hem och ta det med din assistent så ska du säga att du gjorde det. Det hade vi inte gjort. Nej. Men just idrott och hälsa så ger vi oss plötsligt en möjlighet att exkludera. Vad säger du, Anna? Behöver vi liksom ett idrottslyft för skolan? Eller? Gud, ja. Det är mitt tydliga svar. Jo, det behövs verkligen. Både egentligen för att vi vet att barn och unga rör sig alldeles för lite. Och då vet vi att det här är en grupp som blir ännu sämre i statistiken om man tittar på möjligheten att inkluderas i skolidrotten. Och en av anledningarna, jag är själv lärare, gymnasielärare som mest har jobbat på högstadiet, och jag såg ju problematiken kring sådär, när en elev egentligen bara fick en skada, hur svårt det var att inkludera dem i idrotten redan då. Och jag har själv den erfarenheten, jag bröt mitt lårben när jag gick i nian och fick sitta i rullstol i 3 månader. Och i 3 månader fick jag inte vara en del av idrottsfunktionerna. När jag blev så pass stark och fick tillbaka så pass mycket ork, så egentligen så var det såhär, då fick jag skriva. Jag fick göra skriftliga uppgifter på idrottslektionerna och göra på något sånt där. Ja, men det kan du göra. Så är du en del av idrotten och så sätter vi betyget efter det. Och mitt betyg sänktes faktiskt i nian. Mm. Därför att jag inte kunde leva upp till de mål som var satta. Nej. Utan att man gav mig ens möjligheten. För jag sattes i ett klassrum under idrottslektionerna och så fick jag skriva mina egna texter om idrotten, vikten av idrotten. Så, så jag fick uppleva under några månader själv hur svårt det är. Mm. Och här menar jag också att otroligt viktigt är att öka kunskapen och öka förståelsen. Och då är det inte bara idrottslärarna som framförallt behöver det här lyftet, utan faktiskt eller lärare överlag. Och här menar jag att det finns en del av det här normkritiska tänkandet som det finns alldeles för lite om på lärarutbildningen. För det handlar inte bara om det normkritiska i familjesituationer och sexuell läggning och så vidare. Det handlar också om människor med funktionsnedsättning. Mm. Att vi behöver en otroligt större tyngd på lärarutbildningen när det gäller normkritiska tänkandet. Mm. För att om inte lärarna kommer in med den förståelsen och kunskapen så sker ingen förändring. Vi kan inte bara lägga det på rektorerna och vi kan absolut inte lägga det på eleverna med funktionsnedsättning att själva ta den här kampen. Utan det är lärarna som måste få den här förståelsen och öka för att
faktiskt förändra den skolvärlden vi lever i idag. Precis, och jag tänkte på det här just hur vi ser på människor. Nu ska jag göra en liten avstickare och ta en kort historia. Min son håller på att ta körkort, han har på med väldigt många år. Jag vet inte om han är dum i huvudet. Nej, det är han inte, utan han bara är lite... Vi klipper det. Jag berättar det här för honom, om han har hört den här historien. Men i alla fall, så när han går och tar, det är bara vi två i familjen, så han kör ju tillsammans med mig. Och sen när han kommer till bilskolan och har kört några gånger, så frågar den här bilskolläraren, vem är i din familj som kör bil med bara en hand? För det är så, han sitter ju också och kör med en hand. Och så han, det är väl konstigt, så här, vem är i din familj som kör bil med en hand? Så tittar på bilskolan och säger, det vet jag faktiskt inte. Och när han kommer hem och berättar det här, så säger jag så här, men Isak, och han bara, mamma jag vet, men jag glömde bort. Ja. Och det tror jag, det där, att man, när man tittar på människor och ser själen. Mm. När vi slutar att titta, vilken färg har du, hur många armar har du, hur många ben har du, vilket IQ har du, vilken sexuell läggning har du, vilket lag hejar du på. Man bara ser den här människan som vi har framför oss. Mm. Då tror jag. Det är dit vi behöver komma. Hörrni, jag tycker det var ett fint och bra slutord som jag tycker summerar det här samtalet om parasport som vi har haft. Och sen tar jag också med mig det här. Menar man allvar så måste det synas i budgeten. Det är någonting som vi tar med oss också för er. Stort tack Anna och Mikael för att ni ville vara med i den här diskussionen. Och den är inte avslutad med det här, men vi avslutar det här samtalet här. Stort tack. Tack. Tack.